Hejsan! Kan du tro? För tusentals år sedan, på stenåldern, fanns det en sandstrand här vid ån. Där kunde man ligga och se långt ut över havet. Ibland kunde man se en tumlare, alltså en val som liknar en delfin. Sådana finns just inte mer i det finska havet. Havet var en viktig källa för mat. Största delen av köttet som människorna åt var selkött eller fisk som stektes över lägerelden. Själv tycker jag inte om att fiska, för min päls blir alltid så våt. När människorna fick en bra fångst, till exempel en stor säl, konserverade de en del av köttet i lerkärl. De blandade köttet med lingon så att det skulle hålla bättre. Det finns något mirakelämne i lingon som skyddar köttet från bakterier.